Felix recenserar. God jul och välkomna till Felix recenserar. Idag är det julafton och de flesta av er är antagligen hemma med familjen och har det mysigt. Själv är jag tvungen att se fler värdelösa filmer, för inte ens på julafton kan man rymma ifrån dem. SVT har till exempel hittat en ny tradition i att visa den sämsta svenska filmen de kan få tag i på julafton. Förra året visade de på allvar Sune i fjällen. Tänk er, familjen sitter där och mumsar lite pepparkakor och dricker lite glögg och plötsligt BAM! Sune i fjällen kommer igång på TVn och julen är förstörd. Gammelmoster Lilian tar fram snaran och hänger sig. Pappa tar fram cyanidpillret han alltid har redo i fickan och bara ja, det här blir väl dagen jag dör. Och sen tar din 10-åriga kusin fram katanan han fick i julklapp av någon jävla anledning och slicear allas artärer. Det blir helt enkelt en jävla massaker. Men i år ska det fan inte hända. Den värdelösa filmen de ska visa i år är Helena Bergströms horribla julfilm En underbar jävla jul. Den går klockan 8 på SVT1 idag och just därför släpper vi den här recensionen innan det. Så att ni som ser detta kan varna era släktingar och undvika en jävla självmordspakt på självaste julafton. Om ni kollar på detta efter julafton 2017, det var skitkul när det hände, okej? Helena Bergström nöjde sig inte med att ha titeln Sveriges sämsta skådespelare enligt Maj, utan hon skulle tvunget försöka erövra titeln som Sveriges sämsta regissör också. Hon har nu regisserat hela 5 filmer och de suger alla röv. Men En underbar jävla jul fick faktiskt, tro det eller ej, rätt bra recensioner. Filmen lyckades kamma hem flera 4 och många 3. Vad fan har de här recensenterna rökt? Jag säger ju inte att jag är en perfekt recensent, men är man en professionell recensent och ger En underbar jävla jul mer än 0 i betyg, borde man nu kolla sig i spegeln och fundera över sina livsval. Den här filmen är en av de mest frustrerande skitfilmerna jag sett och det värsta är att konceptet filmen bygger på inte är dåligt. De har en rätt bra idé som de fuckar upp. Detta hade alltså kunnat vara en bra film, men Helena fucking Bergström skulle självklart lägga vantarna på möget och göra det fullkomligt omöjligt att titta på. Anledningen till att idén är så bra är antagligen att det inte var Helena Bergström som kom på den. Manuset skrevs från början av Edvard af Sillén och Daniel Rehn. När de jobbat själva på det i ett helt år kom Helena Bergström in och gav filmen sin golden touch och resten är historia. Så lägg undan era pepparkakor så att ni inte råkar sätta dem i halsen, för nu ska vi börja kolla på En underbar jävla jul. De första 25 minuterna av filmen spenderas med att etablera alla karaktärerna. Det tar så lång tid eftersom det finns hela 12 karaktärer att hålla reda på. Deras relationer är den centrala delen av filmen. Så låt oss gå igenom alla karaktärerna. Vi börjar med paret Ulf och Monica som är de första man träffar på i filmen. De har blivit bjudna hem till sin son Oscar och hans pojkvän till jul. Men Ulf är sur för att julen inte kommer kunna firas på det sättet som han vill. Vi hade ju bestämt att du inte skulle ta med tomtedräkten. De har ju sagt att de vill göra det här på sitt sätt och jag vet inte vad det innebär, men de kanske inte ens en gång vill ha en tomte. Vi hade ju bestämt att alla skulle få en god jul förutom du i år, Ulf. Jag trodde du var med på det. Att Ulf tar med den här dräkten är ju uppenbarligen för att det ska bli lite knas senare. Och likt Sune-filmerna så agerar karaktärerna orealistiskt korkat för att göra knaset möjligt. Varför har Ulf inte bara frågat om de ska ha en tomte? Och varför har sonen inte uttryckligen sagt du behöver inte ta med dräkten för vi har redan fixat något? Jo, för då hade ju inte den otroligt knasiga situationen som uppstår senare kunnat uppstå och det var ju så jävla viktigt att få med i filmen. Nu kanske ni få stackare som redan har sett den här filmen tänker men Felix, det är ju faktiskt spänd stämning mellan Ulf och hans son så de kanske inte har kunnat prata om det. Ja, det är spänd stämning mellan dem men de har uppenbarligen kunnat prata om andra saker som att de inte ska ta med sig mat. Men det känns ju väldigt konstigt, Oscar, att inte jag fick lov att ta med mig någon mat. Så varför i helvete har de inte kunnat prata om att de inte ska ta med sig tomtedräkten? Jo, för att knaset ska bli fucking möjligt. Vad fan tror ni? Ingen tomte. Men för fan därför man firar jul. Nu är du ju faktiskt lite ute och cyklar. Meningen med julen är ju att få den senaste Beyblade-modellen. Har ni sett de nya som fucking sprängs när de kolliderar? Det där är fan vad julen handlar om. Mamma, om du kollar på detta, det där är det jag önskar mig i julklapp. Det är redan för sent för det är julafton. Fan! Ovanpå att Ulf är lite tomtekort så är han också lite av en homofob. Kommer vi ens att få julskinka eller är det också för heterosexuellt? Ingen julskinka på julbordet!
Det är bögarnas fel. Och om vi så ska äta kebab hela natten så är det vi som håller truten. Varför säger hon det som att det är en negativ grej? Kebab är ju fan gott vilken tid på året det än är. Och jag hade ju lätt bytt ut det sämsta på julbordet, Janssons frestelse, mot Janssons kebabrulle. Plötsligt knackade på hotellrumsdörren och nästa karaktär kommer in. Miltiadis. Monica tror direkt att han bara pratar engelska och det blir ett knasigt missförstånd. Du, I want to show you something. Är det något fel med sängen? No. Men det slutar inte här. Jag är ingen rasist. Jag ber om ursäkt för min fru, hon är verkligen ingen rasist i vanliga fall. Hon vaknar bara upp på den rasistiska sidan av sängen idag. Sånt som händer. Denna första scenen ska ju göra det extra awkward när de träffas på julfirandet sen, och det visar att Miltiadis är pappan till deras sons pojkvän. På tal om honom, nästa karaktär som introduceras är sonen Oscar och hans pojkvän Simon. Ett par som varit ihop i 3 år. De har precis flyttat in i ett stort orenoverat hus där de ska fira jul tillsammans för första gången. Tydligen så har deras respektive föräldrar aldrig träffats heller. Och de tyckte att julafton var den perfekta dagen att introducera dem för varandra. Vilka hade gjort så här och vilka föräldrar hade gått med på det? Hej, jag har en ny pojkvän och tänkte att vi kunde fira jul tillsammans med hans familj. Nej du, nu har vi firat på exakt samma sätt i hundratals generationer och vi ska inte ändra på något. Ända sedan vikingatiden har vår familj samlats hemma hos Bengt och Ulla och kollat på Kalanka, så det ska vi fan göra i år igen! De gör bara så det första gången de träffas för att det knasiga missförståndet i början och lite tension mellan föräldrarna ska vara genomförbart. Och det hade faktiskt varit fint om de gjorde något ordentligt med den här spända stämningen som finns mellan dem. Men som ni kommer se senare så är den nästan till icke-existerande efter att de träffats på julfirandet. Inte nog med att det är första gången föräldrarna träffas, Simon och Oscar har ett announcement de ska göra. Och tänk på att det enda vi gör är att ge dem den bästa julklappen de kan få. Här ska då tittaren sitta och spekulera. Vad kan det här vara för julklapp? Min bästa gissning är att det är en fidget spinner. I scenen där de introduceras får vi också ett första exempel på filmens otroliga humor. Oscar är hemma och chillar i diskhon medan Simon är ute och letar efter laktosfri grädde. För fiser farmor ikväll så är vi körda. Ja, nej, jag vill inte heller ha farmor fiser ikväll. Vad fan ska egentligen vara kul här? Haha, alla vet ju att hans farmors fisar är farligare än fucking mjältbrand. Nu tar jag vanlig grädde helt enkelt. Så får vi använda lite mindre bara. Men vad kan gå fel? Ja, vad kan gå fel? Förutom typ allt med den här filmen. I samma scen som Oscar och Simon introduceras så får vi också träffa deras gravida nära vän Sissy. Så nu antar jag att ni redan kan gissa vad deras announcement kommer att vara. Vi har startat en byggfirma tillsammans och det första projektet är det här huset. Nej, självklart så är det att Sissy bär deras barn. Vi kommer till det senare, en timme in i filmen. Så ni fattar ju vad det har för effekt på storyn. Nästa karaktär som introduceras är paret Karina och Rami och det är då nu Helena Bergström kommer in i bilden. Anta att det var den här biten av manuset Helena Bergström bidrog med. Ja, grabbar, det var ju ett bra manus ni jobbat på nu i ett helt år. Men jag tycker det behövs lite fler scener där en snygg ung kille kallar mig för sexy. Fixa det, säger jag på. Vem klär upp dig för egentligen? Är det mig eller din ex-man? Okej, Karina är Miltiadis ex och Simons mamma. Hon har blivit tillsammans med en yngre kille för att de ska skapa en liten konflikt mellan henne och Miltiadis. Faktum är att det finns små konflikter mellan nästan alla karaktärer. Konflikter som vi inte kommer att gå in på särskilt mycket, för de mynnar typ aldrig ut i något intressant. De finns bara där för att de tänkte att det skulle fördjupa karaktärerna, men snarare så gör det så att man inte känner sig nöjd med det man får. Åh, Miltiadis har inte kommit över Karina och tvingat sig på henne i källaren. Sen pratar de aldrig mer om det. Ja, det där var ju verkligen 100% nödvändigt att ha med i filmen. Riktigt bra jobbat, Helena Bergström. Det är fan movie magic på hög nivå, alltså. De 4 resterande karaktärerna är inte riktigt lika viktiga som de tidigare, men vi kan lika gärna gå igenom dem så vi har alla ur vägen. Sofia är Ulf och Monikas dotter och hon har en egen dotter som heter Ebba. Ebbas enda funktion i storyn är att komma med så gulliga repliker som möjligt så att alla i publiken ska utbrista "Åh!". Hon har alltså lite samma funktion som Michelle i Full House. Och när man har något gemensamt med Full House, ja, då kan man fara åt helvete. Sen har vi Gumbrit som är farmor med de farliga fisarna och Alex som är ett barn med Instagram. Det är ungefär allt djup hans karaktär har. Sådär, då har vi gått igenom alla karaktärerna, så låt oss börja prata om handlingen.
Ulf, Monica, farmor och Ebba kommer en halvtimme för tidigt till huset och de hinner inte ens gå in innan det blir lite knas. Ja, men jag måste lite... Vad fan gör han ens? Varför måste han gå före de andra? Jag antar att det ska vara roligt, men man sitter ju bara där och tänker att hans karaktär ska vara fucking retarderad eller något. När de går in råkar Ulf direkt ta sönder dörrhandtaget till deras orenoverade hus. You just touched the door handle and I sure you all right. Om ändå detta varit en Daniel Lemmensare-film. Jag tyckte jag sa det rätt bra redan 2013. Jag hade hellre kollat en hel dag på Daniel Lemmensares filmer än att kolla på en enda fucking Helena Bergström-film. Ulf är av någon jävla anledning skitsur för att huset håller på att renoveras. Simon får i uppgift att visa honom runt i huset och han beter sig bara konstigt. Han går också in i grejer hela tiden, för det är ju verkligen höjden av humor. Det värsta är när han ska gå ner i källaren. Varför går han med armarna utsträckta i en smal trappgång? Hur jävla fucking dumt får det bli? Att han beter sig så här konstigt skulle kunna betyda två olika saker med tanke på vad som händer senare. Det skulle kunna vara så att han inte gillar att hans son är gay, och det skulle kunna vara att han är nervös inför att träffa sin sons pojkväns föräldrar. Han är nog bara lite nervös. Vilket av de här två den är så visar de inte det särskilt tydligt. Det framstår bara som: åh nej, min son är död! Jag ska ventilera all inredning! Vilket inte är särskilt mycket att gå på. När Ulf får en rundtur i källaren får vi se att deras värmepump är sönder. Sliten i axlarna. Den ska tydligen låta så här hela tiden och i flera scener kan karaktärerna höra det upp. Vad var det där nu då? Ja. Fattar du, kan vara så långt. Är det den där som brunnar? Vad fan var det? Så egentligen borde det vara ett konstant BOOM-ljud i bakgrunden under hela filmen. Nej, Ebba. De är inte gifta. Simon är Oscars pojkvän. Så de är pojkar båda två, men de tycker om varandra på samma sätt som mammor och pappor brukar göra. Men om de gifter sig, vem ska klänningen? Men de har såklart gjort så att det är convenient när det hörs och inte hörs. Det var ju bra att ni fixade det. Ett annat sätt att fixa det på hade varit att inte ta med det överhuvudtaget. För det har ingen påverkan på storyn. Men jag antar att det var lite jobbigt att kill your darlings där. De hittar också en gammal Saab i källaren som gör Ulf överlycklig. Det här, det är en Saab 96, 1964 års modell. Det här är en symbol för svenska industriutvecklingen. Gillar hon musiken de lägger på i den här scenen får det till att låta som att den här Saaben, det är fan det finaste vi har i den här världen. Om alla hade haft en sån här Saab, ja, då hade alla världens problem varit lösta. Innan och medan de är i källaren gör de en lång grej av att de kom en halvtimme för tidigt dit. Du har inte tänt ljusen på bordet, Oskar. Nej, just det. De tänkte jag ju tända sen, strax innan halv två, då vi sa att ni skulle komma. Ska vi värma på en lite, kanske? Nej, mamma. Jag tänkte vi skulle göra det klockan halv två när de andra gästerna kommer. Ja, ja, det är klart. För det kan ju alla relatera till, va? Eller? Har inte ni också någon släkting som kommer lite för tidigt ibland? Varför skrattar ni inte då? Det här är ett typiskt exempel där folk tror att igenkänning rent i allmänt är samma sak som humor. Bara för att det är en diskussion som folk skulle ha i verkligheten så blir det inte igenkänningshumor per automatik. Det här är ju på samma nivå som de där relatable memesen från 9gag. That feeling when you take a bath och så är det bara en bild på ett badkar. I get it. Plötsligt kommer fler gäster och Ulf och Monica upptäcker att Miltiadi som städade på hotellet är Simons pappa och det blir lite awkward i 5 sekunder och sen pratar de typ aldrig om det igen. Men jaja, nu är nästan alla karaktärer samlade i huset och ni kanske tänker: men Felix, hittills har det inte varit så farligt. Well, jag har lite dåliga nyheter. Den första halvtimmen av filmen är som att rulla ner från en backe full med tistlar samtidigt som 5000 gamar försöker picka ut ens ögon. Och efter det går det faktiskt bara ut för. Carina, aka Helena Bergström, kommer till festen för att krascha den totalt. Nej men god dag på er alla! Så fort hon kommer in tar hon över hela jävla scenen och inte på ett bra sätt. Nej men vad älskling! Lägg ner. Helena Bergström ska spela en högljudd och jobbig karaktär och hon gör ett lite för bra jobb. Va? När ska du föda idag eller? Ja, det hade ju varit jävligt convenient för att få till lite drama i storyn, så antagligen. Sen följer en lång bit där de diskuterar om de ska äta innan eller efter Kalle Anka. För det är ju sånt där som folk pratar om på julafton ju. Ja, här fick ni verkligen till en genialisk igenkänningsscen. Den här scenen leder inte till någonting överhuvudtaget. De bara står här och tjabbar. Så vad fan ska ens vara det roliga här?
Den närmaste punchline de kommer är... Du är vegetarian. Jag är muslim. Real funny, you guys. Hela den här scenen går att sammanfatta med... Vi brukar äta innan kalanka. Fast vi brukar äta efter kalanka. Ja, man kan äta både innan och efter kalanka. Ja, vi är så olika. När kommer tomten? Det får vi se. Det här är ju en så jävla tydlig hint om att de fixar tomte. Vem som helst över 10 år hade ju fattat att det där var att vi får garanterat se senare. Men man ser på Ulf att han inte fattar den vinkeln och tror fortfarande att de inte fixat en tomte. För det är ju så jävla viktigt att få till knas senare att det är okej att karaktärerna är lite korkade. Det där betyder då nej. När de väl kommit över hela Kalanka-gate börjar Miltiades hinta om att han inte kommit över Karina. Inte visste jag då att den vackraste av alla skulle bli min. Jag tror inte någon kille kan glömma först om man träffar Karina. Nej, det tror inte jag heller. Nej, men vad älskling! Man hade ju för fan cringeat sönder. Miltiades nämner också något om att han varit åsneguide och från ingenstans kommer Ebba in i konversationen. Hade du en åsna? Jag älskar åsnor. Varför i helvete öppnade du käften? Hade vi bett om ett gulligt moment? Hade filmen förtjänat ett gulligt moment? Nej. Jag hade en åsna innan jag kom till Sverige. Och sen fick jag 2 fantastiska pojkar. Du vet, Alex och Simon. Det är nu han avslöjar att en häxa förvandlade åsnan till 2 små barn. Och det var så de föddes. Och häxan var Helena Bergström. Men Ebba är inte färdig med att spyr sig random skit. Mormor sa att det här var en gejul. Det finns bara ett litet problem att Ebba säger detta. Det refererar till en tidigare scen som vi hoppar över. Kommer det vara en riktig gejul? Men hon kan ju knappast ha snappat upp det då hon gick långt före de andra när Monica sa det. Riktigt annorlunda jul i år. Man skulle kunna säga att det kommer att vara en riktig gejul. Men ja, nu tänker man, shit, det här måste ju bli en jättestor konflikt. Men nej, de kommer över det typ direkt. Men det är ju klart, jämfört med om man ska äta före eller efter kalanka, så är ju det här en liten petitess. Direkt efter Ebba sagt det där, händer förresten det här. Det var en underbar beskrivning. Vad fan gör hon? Hypnotiserar hon sig själv med sina fingrar eller vad i helvete? Innan kalanka sätter igång har de med en skitrolig bit om hur mycket ungdomar är inne på sociala medier. Ulf, han brukar alltid kalla det för asociala medier. Ja, men det stämmer. Poängen här är ju uppenbarligen att det här skämtet har ju alla hört sin pappa dra någon gång. Ja, och just därför vill man inte höra det en gång till i en film man tittar på. Senare klipper vi till själva middagen. En liten tid, vi lever här, med mycket möda och stort besvär. De sjunger hej tomtegubbar och fyller inte i med, och alla svär. Ja, därför stördes min suspension of disbelief. Det händer ju varje jul hemma hos oss. Händer det bara hos oss? Efter ett tag så går farmor och Ebba iväg för att kolla på julkalendern. Följer du med? Inte min sorts tv om du säger så. Nej, jag tittar bara på Hermans historia och antikrundan. Jag ska föreställa vad lillgammal marken det gäller. Kan du inte titta på julkalendern? Jag klarar mig, jag vill inte. Men han vill inte titta på julkalendern. Ja. Men vad fan, den här suspensmusiken passar ju inte alls till det som händer. Okej. Så de ska göra sitt announcement nu och det är därför musiken kommer igång. Så de lägger på musiken långt innan den passar. Vänta, vad fan är det där? Det är musiken till den här recensionens eftertexter. De kommer ju om typ 10 minuter, så det är bäst att vi börjar bygga upp stämningen redan nu. De berättar att de bor i huset med Sissi för att ha råd med det, vilket de borde ha berättat tidigare då det antagligen bara gjort Ulf lugnare när det kom till renoveringen. Men de droppar även den stora bomben. Sissi bär deras barn. Detta händer då såklart en timme in i filmen och Ulf blir sur och går iväg och sen börjar The Descent into Madness. Eller, det skulle ha gjort det. Filmen tar aldrig riktigt ut svängarna här efter och detta hade kunnat vara en så jävla intressant konflikt att utforska. Men de gör det jävligt halvdant. Ulf försöker göra det hela till en juridisk fråga, men egentligen handlar det mer om att han tycker det är moraliskt fel. Vilket är en intressant inre konflikt som de faktiskt visar någorlunda väl. Det syns tydligt när han först säger... Det finns en pappa, den biologiska pappan, och det här är oerhört viktigt rent juridiskt, förstår du inte det? Och sen säger... Jag menar inte att ni skulle vara onaturliga, men det är ju inte normalt, det kan man inte säga. Den här konflikten går fram och tillbaka ett litet tag och vi får se hur de olika karaktärerna reagerar på nyheten. Även om det här är en av de minst dåliga bitarna i filmen så blir det snabbt långtråkigt. Inte för att filmen varit en laugh riot innan, men ni fattar.
Efter allt detta har det blivit dags för scenen som tomtedräkten i början byggde upp till. Tydligen tog Ulf med tomtedräkten ändå och tänker nu att den kan rädda det här fiaskot. De andra har dock redan fixat tomte och knaset är ett faktum. Finns det några snälla barn här? Ja, men Ulf borde ju för fan höra att de redan har en tomte och ångra sig. Men nej, han skiter i all logik och går in ändå. Det här är ju ett äkta plot ho ho hole. Även de stora barnen vill säga hej till tomten. Ho ho! Finns det några snälla... Den närmaste punchline som kommer här är att Alex tar en bild till Instagram. För de tänkte väl att ja, det är väl roligt att säga bara att det finns två tomtar. Räcker inte det för dig eller? Såg du bilden? Ja, det är inget skämt, vi hade på riktigt två tomtar. Alltså det är helt sjukt. Ett litet problem, du tog bara bild på den ena tomten. Monica gör en långrandig och inte alls rolig förklaring om varför det finns två tomtar. Och de är bröder! Och sen var det inte mer med det. Det var det! På riktigt. Det här är då skämtet som hela jävla filmen tycks ha byggt upp till. Och det är så här med. Och uppstår bara för att de forcerat fram det. Varför sa de ingenting? Ja, varför i helvete sa de ingenting? Jo, för då hade inte den här knasiga situationen kunnat uppstå. Alltså det här är så jävla urbota korkat. Nu kunde jag ha sagt någonting. Ja, eller så kunde ni ha sagt något. Ja, varför i helvete gjorde inte det någon av er? Alltså för fan! Ulf blir sen så ledsen att han sätter sig i Saaben från början och dricker snaps direkt ur flaskan. Och detta är allt den här bilen används till. Alltså, all den här missade potentialen är för fan sorglig att bevittna. Miltiadis och Karina är också nere i källaren och snackar skit om Ulf. Och eftersom han druckit så mycket försvinner alla hämningar och Ulf säger precis vad han egentligen tycker. Han går upp och drar en lång rant som då ska vara filmens klimax. Du är homofob! Måste allt handla om er homosexualitet? Måste allting handla om att ni är gay? Robert Gustafssons insats här är faktiskt jävligt bra, men den här filmen har inte förtjänat den insatsen. Nu går då allt åt helvete. Alla familjehemligheter kommer fram på samma gång. Vad säger ni? Jag har ju hört att du och mamma har tjafsat på nätterna. Du vill säga att du hellre skulle dö låta släkten i Grekland för att jag på Simon är gay. Är det här så lite lite uppe till? Sluta nu! Och Cissi blir skitledsen och flyr därifrån. Alltså det här klimaxet hade varit så jävla mycket bättre om allt som ledde fram till det var bättre. Och det är synd, för den här scenen är fan rätt bra skådespelad och faktiskt välskriven. Det är som att de tagit en scen från en mycket bättre film och bara slängt in den i den här skitfilmen. Hur som helst, Ulf inser att han gick för långt och går ut för att leta efter Cissi. Och efter lite kallprat, fattar ni, för de är utomhus och det är kallt ute, så har de fått henne på bättre humör. Fick vi en grön jul i år igen då? Nej, det är bara vitbalansen som är off. Efter detta vänder plötsligt allt och alla blir vänner igen. De slänger på den sappy, nu är alla vänner-musiken och allt blir bra. Precis som klimaxet i filmen så har ni inte förtjänat det här heller. Det bara kommer från ingenstans. För att slutet inte känns tillräckligt inklämt så blev det dags för Cissi att föda. Och de får sticka till grannen som var tomte innan för de hintade om att han var doktor eller något sånt mög. Du är helt ledig ikväll, du har ingen jour eller något. Nej, vi är lediga bägge två, både Annika och jag. Så lägligt. Jag kör igång Periscope, ska livestreama hela skiten. Barnet ploppar ut och de slänger på lite välkommen till fylkemusik. Barnet blev väl en hobbit antar jag. Och sen kommer de på barnets namn. Vad ska hon heta? Julia? Julia? De döper alltså henne på riktigt till Julia, som i jul. Fucking mördar mig nu. Under allt detta så är Ebba förresten helt borta. Ser ut som att hennes fingerhypnos verkligen kickat in ordentligt. Sen tar Alex en bild till sina asociala medier och eftertexterna rullar. Slut. Så det där var en underbar jävla jul. Tack Helena Bergström. Tack för att du förstörde fucking julafton. Den här filmen är så jävla konstig och det är svårt att sätta fingret på vad det är. Det känns aldrig som att filmen vet vad fan den vill. I ena stunden är det fishumor och i nästa en jävla grekisk tragedi. Kamerarbetet och färgskalan passar inte heller till filmen. Det allra värsta är att det här hade kunnat vara en bra film, men de har fuckat upp all potential de hade genom att slänga in en massa lösa trådar. Det är faktiskt de lösa trådarna som skadar filmen mest.
Och just för att de är lösa trådar så har inte vi tagit upp alla i recensionen, då vi inte vill att den ska kännas lika dålig som filmen. De hade till exempel en sidostory om att Sofias man jobbade på julafton, men egentligen så skulle de skiljas. Jakob har lämnat mig. De nämnde också något om att hennes man skulle vara sonen som Ulf aldrig fick. Men i hans värld så är liksom Jakob den perfekta svärsonen, så... Den sonen som jag inte är. Båda de här sakerna nämns och påbörjas, men får aldrig något ordentligt avslut. Det hjälper ju till att intensifiera klimaxet pyttelite, men filmen hade faktiskt blivit starkare om man utforskat det här mer. Eller tagit bort det helt och hållet, eftersom att det nu bara gör så att filmen har för många lösa trådar. En annan lös tråd är att Miltiades inte kommit över Carina, och det är ännu en grej de kunde gjort mer med eller ta bort helt och hållet. Jag tror ni börjar höra ett mönster här. Allting i filmen hade behövt vara mer eller tas bort helt och hållet. Det här jävla mellantinget de håller på med nu funkar inte överhuvudtaget. Att storyn har de här svagheterna är fan synd, för många av skådespelarna är riktigt bra och speciellt Robert Gustafsson gör en fantastisk insats, om man då bortser från biten där det är svårt att utläsa vad hans karaktär egentligen tycker, men det är ju snarare manusets fel. Utöver de här gigantiska problemen så är filmen också väldigt lik Tomten är far till alla barnen, en film som är mycket bättre än den här. Så ska ni tvunget se en svensk julfilm i år så rekommenderar jag den starkt. Så ja, den här filmen är fucking fruktansvärd och ännu ett bevis på att Helena Bergström inte borde få göra film överhuvudtaget. Men Richard Wolff, rest in peace, är med i filmen och spelar julvärd, och han hade ju för fan varit en bra julvärd på riktigt, så filmen får 10 av 10. Vänta, vad fan? Jag gav den mer än 0 i betyg. Vad fan gör jag med mitt liv? Det är bara vitbalansen som är off. Basse, jag hoppas ju nu inte att vitbalansen på den här videon är off. För det blir ju pinsamt, va? Allting är helt omkottad. Ja, då är det någon rätt...